Välkomna tillbaka. Jag sitter här med Per Holknekt som är fortfarande i hjärtat en skater. Är det så? Ända in i märgen. Ja, men, det, men du sitter här också för att du har skrivit en bok, The Manifest. Ja, ja. Och det här handlar om en företagsrevolution. kommer nästa ja. vecka. Och du talar om den fjärde revolution, affärsrevolutionen. Ja, alltså, kul att du drar upp skejtare i början, för att skateboard... Uh, Identiteten i mig Jag har också lärt mig att våga bråka lite grann och våga ifrågasätta. Att inte vara så ängslig och rädd. Så att den här boken är ju verkligen en, en uh, projektil in i gamla traditioner och, och saker som vi kanske har lärt oss, som inte bara är av godo. nu när vi går in i en ny tid. Mm. Du har skrivit den ska vi säga, tillsammans med uh, Karin O'Connor som uh -huh. är affärsjournalist. Uh -huh. ja, Ekonomijournalist. Eminente Karin, dessutom. Vi är ju två ganska gemensamma själar men har otroligt olika anslag. Mm. Jag är ju den vilsinta och Karin är den förståndiga. Om man tar ditt vilsinta alltså, som ju det som uh -huh. skapade rubriker uh -huh. och som blev väldigt mycket, många förknippar med dig. Uh -huh. uh, för att vara, uh, ta sådana Risker som du gjorde, så måste man vara lite det där med Skejtare är ju riskfarligt, spännande. Ja, det är ju så här att Om du är skejtare och ska göra ett trick så vet du att du har 70 chans att slå dig. En normal riskanalytiker hade ju låtit bli. Mm. Det gör ju inte jag. Men, men det är du mest jämför är Odd Molly, kanske, för att du byggde upp det... Och så... vem du frågar. Mm. Jag har gjort väldigt mycket olika. Men det var ändå en lyckosam resa, ja, väldigt så. tills du valde att kliva av. Ja, 2012, hösten. Varför, varför gjorde du det? Du tjänade jättemycket pengar, i gick strålade. Ja, sen är det så här att när man, väldigt, när man väl har gjort de här pengarna som man har drömt om hela livet mm. och står där och har dem i sin hand så, så visar det sig att kanske lyckan inte riktigt bodde där. Man, man börjar uppfatta livet som en slags jävla hägring. Mm. Så att där någonstans så börjar man omvärdera saker och ting. Och äh, när familjen gammal blir en religiös. Man börjar liksom var det människor som du drogs till dig som du Man trodde var populär. Du blir väldigt populär. Man blir otroligt populär. Man blev väldigt omtyckt. Bland kvinnor blev du populär också. Du ja, gifte dig flera det, gånger. Det, det stod i långa rader där. Mm. Och där fanns ju en sorg. Mm. I, i, i jag då, som hela mitt liv har, har sökt efter självkärlek blev ju då beroende av bekräftelsen utifrån. Mm. Och, och det här då gick jag i samtal omkring och fick hjälp då för sju år sedan av en person som sa till mig att per, det är dags att klippa banden med dig som offentlig person. Var också... Lydde hennes råd. För du var bjuden på allt och alla fester. Ja, man fick fyra festinbjudningar om dagen. Mm. Och sen så, jag valde att helt enkelt börja tacka nej. Om jag inte hade direkt orsak att gå. Som att vara nominerad till ett pris. Eller att få sitta hos dig och prata. Mm. Men är det då så att det här, För det är en väldigt stark sak. Att ha ett sånt ja. bekräftelsebehov som du hade. Och det är inte fult att ha bekräftelsebehov. Det är mänskligt. Mm. Barn har det, vuxna har det. Men när det blir ens enda näring. Och när man egentligen... Sen barnsben har gått omkring och känt sig lite... Underlägsen sin omgivning så har det ju blivit plåstren på den här mm. diskrepansen. på något vis. Och, och, äh, något Så jag valde att göra slut äh, med, med den här mm. och åka ut äh, på landet och umgås med mig själv. Mm. Vad hittade du? Mig själv. Mm. Första gången jag lärde mig att älska mig själv. utan att vara genom andra. Mm. För pengar har ju varit också, Du har ju förlorat hur mycket pengar som helst. Ja. Ja, på olika sätt. Dels ja, ja. när du har gått i konkurs och så har du rest upp och startat nytt mm. och sen har du varit inne i någonting som eh, du har lärt dig mycket av. Vet jag, det här med att spela bort pengar. Ja, det, det är som... Vi har dragit korken ur någon flaska helt plötsligt. för att någon då, bland annat jag, har vågat börja prata öppet om det här och helt plötsligt så bubblar det över överallt. Och saker, och, ful karaktär börjar blottas kring den här världen av, av spel som då promotas av svenska börsnoterade bolag med stora ägare som våra etablerade banker och pensionsfonder och så vidare som är inne och sponsrar de här verksamheterna med sitt uh, finansiella stöd. Vilket jag tycker är absolut fasanslott. Hur Kan du beskriva känslan när du spelade? Ja, spela alltså, det, det handlar ju egentligen väldigt, väldigt lite om pengar. Det handlar om att bli hög. Och, och Ju större risk, ju högre blir man. Och sen så någonstans där i mitten så utvecklas någon slags uh, isolering. En total, absolut isolering. Där man, är det skam? som gör? Ja, det, är, det är otroligt skambelagt. Hur mycket sen, kunde du spela bort? på en vecka? Äh, men jag har ju då sammantaget, alltihopa, tror jag i alla fall, spelat bort över 100 miljoner kronor. Mm. Över tio år, ungefär. Och det blev du fartblind och kände inte av? Nej, du... alltså någonstans så lär man sig att liksom bli hög även på att förlora. Vilket väl är drogens baksida. Mm. Och, och Spelbolagen de, de sitter och gnuggar sina händer när de lyckas genom sina olika äh, digitala tekniker lista ut att ah, här har vi en spelberoende, honom ska vi vrida ur. Mm. Och så gör de ju det. med alla betänkliga metoder. Du, du tänker gå en match? Ja, gud, ja. Absolut. Och jag, jag tar upp bland annat det här med mm. spelindustrin i boken. här. Då. Mm. Och, och jag är väldigt, väldigt trött på, på människor som har väldigt mycket, mycket åsikter, men gör väldigt lite. Och, och jag är ju människa, Det är extremt nära mellan tanke och handling i Per Olof Olknecht. Mm. När jag tänker, så gör jag. det är nästan samma sak. Så att nu nu så går jag i clinch med spelindustrin. Vi har för att nu att gå ut och stämma för första gången som en svensk privatperson. –och ta det här till en rättslig process. Och vad, hur ser den stämningen ut? För man går ju in av fri vilja och man kan ju stoppa när man vill. Ja, Nu har vi ju då massor med lagar som de ska följa. Mm. Och, och det är det de du menar? Att de ja, inte har det finns, vi, har, vi har lyckats identifiera fyra lagöverträdelser i fyra olika lagar. Mm. Så att vi har ett case. Jag vet inte om vi vinner, men jag vet att jag förlorar. om jag inte tar matchen. Mm. Du sa att det är viktigt att få sätta avtryck när man blir äldre. så att man lämnar något efter sig ja, något På något vis. är det så. Jag är pappa och jag har liksom blivit 60 år och det känns som att jag kan inte spendera återstoden av mitt liv med att leva i en smutsig värld. Och kan jag lämna mig efter mig någonting som min dotter Carla som nu är tre kan vara stolt över farsan när hon är 34, så, så tycker jag det är stort. Mm. Och boken handlar ju väldigt, väldigt mycket om att ta farväl av den gamla tidens, som vi kallar det i boken, fulvinster i företagsvärlden. Kan du beskriva? det för Du kallar det för en revolution. Ja, det är en revolution. Vi, vi gör upp, vi går i klinch, vi går i strid, vi går i krig med de gamla bolagens ful metoder. Och vad är det till fulmetoder. Ja, vi kan bara ta och, och se till Forbes 500, som är världens 500 största bolag som då fanns... Eh, eh, eller Fortune 500 i Forbes Magazine. År 2000, de som var världens 500 största bolag, 20 år senare så är 250 och borta. Mm. Och det är väldigt enkelt att Med se. Väldigt många människor som har blivit arbetslösa. Och, ja, och Det är väldigt, väldigt enkelt pengar. att idag identifiera varför de är borta. Det är därför att man gör vinster och pengar på bekostnad av människor och miljö. Mm. Och Vi då är ute nu. Vi river ner allting gammalt. Alla gamla affärsmodeller, alla Boston-matriser, alla Philip Kotlers. Vi, vi spränger allting och så bygger vi den nya affären för den nya tiden framför oss. Om man då som, eller som entreprenör ska börja, hur ska man tänka då? Ja, för det första så bör du äh, inbegripa nånting som heter frihet från smutsighet. Det vill säga, du behöver inte rädda jorden, du behöver inte vara Moder Teresa men gör bara ingenting som tillför nånting av negativ karaktär. Så där är en ganska god början. Ja, vinstmaximering och börs och så, jagat på människor? Så. Ja, det här är ju någonting som, kapitalismen per definition är ju att vinstmaximera på bekostnad av vad fan som helst. Mm. Och det var väl 2016 i Davos på World Economic Forum som någon gick upp på scenen och sa att kapitalismen är död, så som vi känner den. Och då betyder det här att vi ska ta farväl av den gamla smutsiga ekonomin och gå in i en renare. Du har ju själv varit en av dem som har tjänat jättemycket pengar. Och... På modeindustrin dessutom mm. som kanske inte är världens vackraste när vi mm. började liksom särskåda den. Mm. Det vi liksom Kunde du känna hör, det? det smutsigt när du kom där uppe på toppen med alla pengar? Nej men, men inte då, man blir ju blind och man mm. blir ju girig och man blir ju liksom väldigt, bara väldigt självcentrerad och man filtrerar bort allting som man egentligen borde ha lyssnat på. Mm i, i någon slags dåligt självförsvar. Mm. Men nu har jag fått lägga tid emellan. Covid-19 kom här tacknämligen. Vi hade ju skrivit klart boken mm. här i februari där vi beskriver då affären om tio år, sen kom covid-19 och helt plötsligt så står vi och fick tio år framöver i knät nu. Mm. Så att, här har vi haft en otrolig möjlighet då att ge, ge människor eller entreprenörer eller bolag eller vad som en, en ny start, att alla bilarna står på linjen igen. Vi startar om nu. Och nu så när vi tankar... Du menar i den här pandemin så finns det möjligheter Enorma att tänka möjligheter. om? Enorma möjligheter. Om man nu klarar sig, för det är många människor som har råkat väldigt illa ut ekonomiskt. Ja, och det som är fint i det sammanhanget, tycker jag personligen är att det är första gången som vi människor vågar prata om våra problem. Det finns krögare, hotellägare, det finns alla möjliga människor som vågar säga att vi har det tufft. Mm. Det har vi inte gjort tidigare. Mm. Vi vågar gå till banken idag och be om uppskov med amorteringar. Mm. Det har vi aldrig vågat göra tidigare, för liksom, då hamnar vi på bankens shitlist. Liksom. Så mm. att det finns nu, tycker tycker jag, du att en bankerna större... går in i det här också? Förlåt? Tänker om. Tycker du att bankerna tänker ja, om? Bankerna också. behöver definitivt skärpa till sig. De försvarar, ju, precis som jag försvarade min ganska smutsiga position i livet en gång i tiden, så försvarar de sina beslut mm. idag. Det är människans natur. De stora bankerna, som börjar på N, eller vad de nu kan börja på de står ju upp och säger att vi är huvudägare, vi satsar miljarder i gamblingindustrin. För att vi, och sen så kommer dessa dåliga då som är skrivna av någon copyright någonstans. Ser du att det är någonting nytt på gång eller är det så att det kommer längre fram? Nej, det kommer en enorm kraft underifrån just nu. Vi har ju lite grann fnyst bort de nya rörelserna med vegetarisk mat eller tänka på miljön och det har varit marginaliserat. Det har varit några få ute med med, med gröna jackor som har liksom gått med höjden. Men de är fler nu. De blir fler nu. De påverkar ju mig som förälder, de påverkar dig, Malou. Mm. De påverkar syskon uppåt och neråt. Och De här ytterst marginaliserade människorna som förr fick köpa dyra produkter för det var så små produktionsvolymer de köper idag en billigare och billigare produkt som är ren i takt med då att, att äh, saker byggs ut. Och Vi kommer att komma till en punkt snart där den rena produkten i samhället är den billigare produkten. Och den smutsiga produkten blir den dyra produkten. Och den här linjen kommer att skäras någonstans väldigt snabbt för Jag tänker också att um, status finns ju. Det ser man ju på nätet. Ja. Det finns en jakt på status. Bekräftelse. Och, Och, bekräftelse. Mm. Mm. Och det är väldigt många som tjänar pengar på det. Ja. Hur får man stopp på det där menar du? Man läser vår bok. Den är, den är väldigt mycket ett Det är en riktigt bok. Den är ju verkligen elefanten i rummet. Den går in och, och, och ifrågasätter allt. Den, den tar tag i språkliga kulturer, möteskulturer, den tar tag i allting. Kan du ta något exempel, en möteskultur? Ja, möteskulturen just för mig är ett extra stort sköter barn, för att jag vet hur mycket pengar som bränns i Sverige på möteskulturer. Och, och du kan ju bara fråga dig själv på måndagsmötet förra måndagen som du var på. Liksom, hur mycket av det kommer du ihåg idag? Sannolikt ingenting. Väldigt många är onödiga, menar du? Sannolikt ingenting. Och mm. här har vi liksom... Jag, pratar väldigt, mycket om verk eller jag och Karin pratar väldigt mycket om verkningsgrad. Hur ska vi få ut mer av samhället? Och nu måste vi börja humanisera. Vi måste liksom kasta våra jävla titlar och bli människor igen. Och Jag tror att i digitaliseringens kölvatten så har vi nu en möjlighet att låta människan ta plats, förmana människan med tankar och känslor. Och där har vi jättemycket att göra med varandra, för att vi kan utveckla varandra. Det är så enkelt att göra varandra fantastiska, så att vi kan hantera den nya situationen bättre. Ja, Spännande, den kommer nästa vecka. Ut. Nästa vecka, då hänger jag och plockar varm bok ur tryckpressen. Ja.